Welcome to Frida Visby. This is our story about how we left hectic business careers to go sailing with Frida Visby and our cat Lisa. Hi, welcome to the 7th episode of our Baltic adventure. In the 6th episode we sailed to Samham and had a little look at it. But now it's time to sail back to Gotland. We have just started our 157 nautical miles long non-stop overnight sail back home to Venborg on the south end of Gotland. But first we will pass by Sandhamn on our way out to open water. Den där fyren, Almagrundet som vi har där, det sista rundningsmärket innan man går in till Sandhamn och går i mål, eller gjorde för 30 år sedan när jag var med och kappseglade här. Och då har man kört härifrån, startar här ute i de här vattnen där vi är nu. Och sen seglar man ner och så runt Gotland och så upp igen då. Och så rundar man Almagrundet och så går man in till Sandhamn. Och en av gångerna, då hade vi seglat i 3 dygn. Förlorade med 23 sekunder, kom 2:a. 23 sekunder efter ettan. Då var Anders Då var jag lite irriterad. väldigt, men det är ju så på alla havskappseglingar. Då hade det varit väldigt skiftande vind och sen så var det väldigt lätt vind så hela gänget samlades här ute igen. Så vi hade ju slagduell med dem i 2 sekundmeter härifrån och hela vägen in då. Nej, det var väldigt många gånger under resan efter när vi gick i mål och som vi visste var vi hade tappat bort 23 sekunder kan jag säga. Men det handlar ju inte riktigt om de 23 sekunderna för att vi ledde ju ganska mycket över den båt som sen gick om oss när vi kom upp mot Almagrundet. Så vi faktiskt nästan är framme vid. Och så det gamla vanliga att när man filmar så ser det längre bort ut än vad det är. Så där ser det ut i verkligheten. Fina tider det! Ja, det var ju förrgår. Så sista gången vi var på Gotland runt, det var sista gången jag var på Sandhamn och det är väl 30 år sedan. Ja, tills igår. Tills igår, så man såg att det hade hänt lite på 30 år. Det här är seglingsbåt. Det här blir bra. Vi kör upp storen också. Okej. Full stor. Det är bra det här. Sådär, då fick vi ut storen också. Nu seglar vi med stor och försegel. Vi gör 5 knop. Nästan. Och stängt av motorn har vi gjort också. Ja, får vi hoppas att det här funkar. Jag ska gå ner och göra en liten loggboksanteckning tänkte jag. Jaha, kapten. Nu är det mat. Nu är det mat. Hur går det? Vi slutar trimma, men det går ganska bra. Ja. Vi har vind på 5 sekundmeter, 4,5 och gör 5 knop på
på kryss. What do you think of when I say Vikings? Probably warriors with horns on their helmets and ships like this. Well, forget the helmet. Vikings did not have horns on their helmets, but they did have long ships and was a seafaring people who traveled far away westwards to Iceland, Greenland and Vinland, which is today known as Newfoundland. To the south, they went to Italy in the Mediterranean Sea, and to the east they explored the Russian rivers all the way to the Black Sea. The Vikings loved their boats, had many different kinds of boats in different sizes for different purposes. The most iconic was the warship Longships, which was long, narrow and flat, very fast and seaworthy, capable of both crossing oceans and going up rivers. Är du trött? Är det jobbigt? Gungar det? Ja. Ska du ha lite kvällsmat? Ja. Ska du ha lite mat? Härligt, ja. Ja. Ska du ha lite mat? Kom då. Ja. Så går vi och fixar käk. Gunga lite här inne idag. Och lite. 12 grader ungefär. Men tillräckligt för att det ska vara lite besvärligt. Nu ska vi sova i natt. Men hon hade ju. Lisa, du har ju inte ätit upp frukosten. Sicken kisse. Du har inte ätit upp frukosten. Här får hon ingen kvällsmat. Hör du får ju äta upp. Hon hade inte ätit upp sin frukost, så då tänkte jag, då får hon faktiskt klara sig. Hon hade både torrfoder och lökmat kvar. Ja, och hon ligger och sover i hörnet där bak. Jag sitter här och slöar. Ja, men det går. Det är så, va? Ja. Det här är så avslappnande. Susar på väg mot Kopparstenarna, vidare mot Sandön och sen vidare mot Fårö. 6 knop i ungefär 5 sekundmeter. Vi går på nästan full krysskapacitet. Lite öppet. Och kvällssolen. Och solen ser ut så här. Ja, båten trivs ju i det här, det syns ju. Okay, let's continue with some facts about the Viking ships. The Viking ships was built with clinkers method, where wooden planks were laid overlay each other and made watertight with wool and animal hairs. The top speed was around 17 knots in favorable conditions, and they were propelled by a combination of wind and up to 34 rowers. My grandfather, who grew up on Gotland, he had a word of saying in Swedish that om solen går ner i en säck går den upp i en bäck, which means that if the sun goes down in a bag, then it will come up in a stream, meaning that it would rain the next day. Inte enligt väderrapporterna ska det inte regna. Nej. Det ska vara strålande solsken imorgon, säger jag. Jaha, då får vi väl se vem som får rätt, meteorologerna eller morfar. För det kommer säkert från morfar. Ja, det är ju det att då går ju solen ner i ett
molntäcke. I en front. Ja. Så helt fel är det nog inte egentligen, även om det kanske finns bättre sätt idag. Det gör ju det. Det är samma sanning. En front medför ju potentiellt risk för regn. Ja, Så att ofta hade de ju rätt när de sa så. precis. Nu är solen nästan helt borta. Lite kan man säga det. Men det blev inte helt den spektakulära solnedgången som vi hade hoppats på. I och med att den gick ner i det där molnstråket. Men vackert i alla fall. Havreplottan. Vi har satt en bevakning på Mainland. Som såg ut att komma ganska nära ett tag. Men det är visst ingen fara. Det är här uppe. Det ska man inte köra på. Där det går runt. Liten fläck. Mitt ute i Östersjön. Det har varit trimmat. Vad jag kan se. Nu går jag och hämtar en filt. Ska jag hämta något till dig? Jacka, tröja, vantar? Nej. Mössa möjligtvis. Mössa. Jag ska se vad jag hittar. Klockan är 10:11. Jag har suttit ner med katten en liten stund. Och precis kommit upp med en liten kvällsmacka till Anders. Och så har vi diskuterat igenom hur vi ska fördela passen i natt. Och eftersom Anders känner sig ganska pigg så fortsätter han att segla. Det tar 2 timmar ungefär så är vi i Kopparstenar. Och de är jag lite orolig för. Jag är lite rädd att jag inte ska se märkena. Men i övrigt så är det väldigt lugnt. Inga båtar och ingenting. Gotska sandar. Soluppgången är på väg. Riktigt där. Där har vi fyren. Sidan också. Blåser 2 sekundmeter. God morgon. God morgon. För det är verkligen morgon. Klockan är 3. lite efter 3.
Solen har inte riktigt gått upp än. Den kommer att gå upp om en halvtimme. Det börjar så smått att pingla till. Klockan är 2:15. Anders har väckt mig för en kvart sedan ungefär. Vi ska segla lite tillsammans innan det är dags för honom att sova. Vi ska förbi något som heter Får och stenar. Som är ett rev som kan vara lite drickigt. Men sen efter det så ska han få vila lite grann. Det är i vägen för så vi ser inte själva solskivan så att säga. Men jag skulle tro att det är solen som reflekterar i vattnet som lyser upp molnen. För att man ser ju den här rundningen. Väldigt vackert. Frukost klockan 4 på morgonen, det är inte ofta. Nej. Fast Det är sånt man får när man seglar. det är nattamat för dig. Du har inte sovit en blund än. Nej. Nej. Jag sov i alla fall ett par timmar även om jag hade lite svårt att somna. Security. All stations. This is Sweden Traffic with repetition of navigation warning. Nu kan vi äntligen se solskivan lite över sydspetsen på Gotska Sandön. Klockan är några minuter efter 4. 11 över säger Anders. Väldigt vackert. Blåser en 4-5 sekundmeter. Och hur har natten varit? Det har varit helt underbart. Jag har haft vind under hela överresan. Jag har fått mellan 5 och 6 knop hela vägen ner till Gotska Sandön. Strök kopparstenarna med en och en halv distansminuter från kopparstenarna. Och sen, då var det mitt i natten. Men det var inte kolsvart, men det var ganska mörkt. Så att, det var inte speciellt kallt. 15 grader eller sånt där. Ja. Jag har varit öppen kryss. Ja, det var ganska. Jag slog lite i toadörren så jag var uppe och spände till den. Så att den inte bankade så mycket så att den skav som handtaget så det blev lite dämpat. Nej, det har varit riktigt fint. Och nu är det bomkryss här för att förhoppningsvis ta oss runt revet på Fårö, norra delen av Fårö. Det går ju runt Sandön, Gotska Sandön, och så får vi då ta oss österut. Sen kan vi falla av och dra söderut. Lite kaffe har vi efter mycket om och men lyckats fixa. Jag påbörjade det projektet 2:15 ungefär. Men då var gasen slut. Så det gick inte att koka något vatten den vägen. Och så bytte Anders gasflaska. Och sen brukar den vara lite kinkig när den har fått en ny gasflaska. Så först försökte jag lite och sen försökte Anders. Men vi fick inte igång den. Den kommer igång. Den Man får hålla på. Ja, man får vara lite mer envis. Men eftersom det var väldigt lugnt så sa jag, men kan vi inte starta generatorn och så köra lite från så kan jag köra vattenkokaren på 220. Så det gjorde vi. Och så passade jag på att ladda telefonen lite på samma gång. Och så laddar batterier. Ja, så att. Kostar mycket batterier att köra. Precis. Anders har äntligen somnat.
I am using this long open water passage to read a book. This one is based on a true story about female decipherers in Stockholm during the Second World War. It is really good, and it has nice short chapters, so it's good. You can read a chapter and then you watch out and check the instrument, etc. And then you can read a little bit more. Där borta är spåret 4. Spåret hela. Oj, vad det gungar. Spåret 4. Ska vi se här. 5,8 knop. Och det säger 9,42 nu. Så kör vi först 146. Ja. Ganska bra. Ja. Lyckats trimma till mig nästan en hel knop. Vi var nere på 3,8 och nu har jag fått upp henne på 4,8. Och vindhastigheten är ungefär densamma. Jag har inte ökat. Så något rätt har jag nog gjort. Jag släppte ut den för jag tyckte vinden hade vridit. Den kom ner från sidan eller till och med true wind lite bakifrån. Så släppte ut seglen lite. Gett storseglet lite större buk. Ja. Jag ser inte de där trådarna, markörerna. Den ena där ligger framåt. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra åt det. Jag ser inte dem på baksidan. Men väldigt stolt. Första gången jag har lyckats trimma upp seglen så att jag har ökat en knop i fart. Lastfartyget som ser så himla nära ut på AISen. Men det är nästan 2 mil bort eller till och med mer nu. När det var som närmast var det. Sen lyckades jag få lite mer fart i skutan. Lite roligt. Så är jag återgår till min bok. Tack och lov är det korta kapitel. Så jag tar utkik efter varje kapitel. Bra. Hej! Ja, vad säger du älskling? Absolut. Fina solnedgångar har vi sett många. Jag ska försöka hinna in innan solen går ner helt. Men det borde vi kunna hinna. Tack och lov håller det sig ju ljust ett tag även efter solen har gått ner. Ja. Det blir en kopp te och sen kryper vi ner i kojen. Ja, den här hamnen känner vi till hur vi ska göra. Det är bara samma som vanligt. Ja. Nu, finns det 2 bollar efter varandra eller är det bara en bollar längst ner? Nej, det finns en till. Lite längre in på bryggan. Ja, typ. Jag kan ta den istället. Ja, frågan är bara om det är för långt in. Den är typ framme vid lyktstolpen. Jaha, nej det är för långt. Vacker solnedgång. Kväll också. Den här gången så är vi inte långt ifrån land. Och inte långt ifrån Vennborg faktiskt.
töja upp och krypa i säng. Jag känner sig lite för. Vi hann inte före solnedgång, men det är fortfarande lite ljust i alla fall. Svänger du inte in tidigare än vad du brukar göra? Svänger du inte in tidigare än vad du brukar? Jag måste vända en gång. Det är ju bara de gröna. Ja, men de är ju inte i linjen. Okej. So first there's a red leading line and then a green to the new power. Home sweet home. If you like this episode, please give us a thumbs up and consider being a subscriber. Thank you for watching.